Så der ja, nu ska vi se vad som finns här på båten här. Nightclub, fitnesscenter, golf, simulator. Här! Bella pizzeria, restaurant, dining room, gourmetrestaurang, casino. Vi ska längst ner. Vi ska åka ner till här till sjuan. Tryck på sjuan. Raska på er nu. Nu! Nu åker vi. Titta! Men gud vad högt det var. Åh gud, jag får nästan svindel här. Kiss på båt, det är typiskt norrbaggar. Vad händer med vanliga trappor så man kan få lite kondition när man... Där är kasinot! Där är kasinon! Nu här, nu är vi framme. Ah, just det. Det är det här som måste vara promenaden. Här sitter folk alltså och spiser mat och allt möjligt här. Croissanger äter de fast de inte är med i EU. Norrbaggarna. Det finns ska det vara. Här är en massa träd och grejer i vägen. Och här har de någon liten butik, Color Shop. Det är en färghandel. Ursäkta, ska du köpa färg här idag? Färg? Color Shop. Du ska måla om huset kanske? Nej, jag tror jag hellre ska kanske se på lite kläder. Kläder? Mm. Jaha, det är en klädbutik alltså? Detta är en klädbutik, ja. Jaha, okej. Okay. Vad syns jag ska göra här? Vad ska jag hitta på här? Då kan du för exempel pröva showet. Vi har showlunch, to showver kväll. Fantastiska musikalshow. Vad innehåller den showen? Det är internationella artister, sångare, dansare, det är showlörer. Frank Sinatra? Ja, han kanske kommer också. Ja, du känner han eller? Oh, ja, mycket väl. Alltså är det bara jag som tycker att det här verkar lite sådär? Ja, här har de lugarbyxor med pornografiskt motiv. Väldigt dyra. 49 norska kronor, det är 4900 svenska. Det är inte klokt detta. Ursäkta, var ska du ta vägen idag? Någonting som heter Aqualand, det är någonting som du har varit och... Pappa... Ja, pappa har varit på Aqualand. Pappa... Och bada? Babla... Vad är det du har i munnen nu? Vad är det du tuggar på? Pizza? Nu måste du svara på frågan, för det blir väldigt svårt att vänta så länge. Färgbutiken, Color Shop, kan man köpa färg där? Där kan man köpa färg. Ja, då har vi fått det bekräftat. Det var ingen klädbutik, det var färgbutik. Det var det jag sa från början. Vad ska man göra med det där havet där? Jag tror att det kanske är en lekstuga. Lekstuga? Ja. Yeah. Jag fattar ingenting. Med massa bollar, vad ska man leka med dem? Nej, kan svömma i det. Ska man simma bland bollarna? Ja, ja. Man ska bada bland bollarna. Det är sexårsgränsen här. Vad sa du? Det är för barn av det här, upp till sex år. Är det för barn detta? Ja, det här är för barn. Nej, för att den här mannen han sa att han simmar här bland bollarna. Ja, men du vet vad, ta en tur upp i Aqualand och så svämmer där istället. I riktigt vatten, ja. Ja, i riktigt vatten. Jättebra, för det tycker jag inte alls om. Nej, det är vanskligt för de som är lite större. Nej, man kommer liksom inte framåt.